Hallå. Vi ska ta det här kortfattat nu. Min skola suger. Värsta skolan i hela mitt liv och tror jag alla andra i hela åttan också ser det som. Vi var då ute och vandra i skogen. Och tänk i skogen. Skogen. Och det var ingen heller en skog så här med en stig, utan man fick gå i första mosse. Typ stenarna och typ första, vad heter de? Stuper fick man gå ner på. Jag ramlade ju 10 gånger som min röv. Så fan ut, jag skitit och kissat på mig nu så. Ja, alltså jag skojar inte. Det var säkert minst 5, 6, 7 mil genom skogen. Vi gick genom Lerum och Partille. Alltså vi gick ända till Allum från där jag bor. Alltså nu kommer inte, de flesta vet nog inte ens vad Allum är och ja. Vi gick i alla fall till ett köpcentrum. Vi bor på landet och vi gick till ett köpcentrum som ligger mil bort genom en skog. Fan inte klokt. Och det var ingen som tyckte det var roligt heller. Alltså det första man tänker är att vi började 14:e, alltså en torsdag. Och på torsdagen var vi i skolan typ 1,5 timme. Vad gjorde vi? Nej, ingenting. Satt och typ sa hej. Och sen nästa dag går vi på en jävla skogsvandring. Men fan, de kunde väl börja skolan när alla andra ska börja om vi inte ens ska göra något viktigt. Jag menar, vad lärde jag mig på den här jävla skogsvandringen på riktigt? Jag frågade såhär läraren, vad är meningen med den här vandringen? Och vad får jag för svar? Det var en berikande upplevelse. The fuck dude. Och inte nog med allt det här, nu tror man att det inte kan bli värre. Det här jävla såret. I 3 timmar. Och det slutade med att när jag tog av mig skorna så hängde det en jävla skinnebit som min kompis fick dra av. Fattar ni vad jag inte gjorde eller? Och jag gick helt enkelt barfota hem och det hoppas jag att ni kan förstå. Men jag sitter i alla fall här alive and feeling good i min lilla blommiga tandtröja här och tänkte göra en sommarfavorit. Det är nämligen så att jag har inte gjort någon månadsfavorit på typ ett år. Så jag tänkte att varför inte slå ihop alla favoriter? För jag brukar kanske ha 2 favoriter varje månad. Så då tänkte jag att då slår jag ihop en och visar vad jag använt under sommaren ifall någon liten jävel här ute skulle bry sig. Vi kör helt enkelt. Tack för trumvinden, mamma. Igår. Så först är det denna fina lilla deodoranten ifrån Palmolive Naturals Delicate Fresh with Olive and Tea Extract. Jag tycker den luktar jättegott och jag använde den när jag var liten. Du använde ju den när jag var liten, va? Jag började typ använda den när jag var 5-6 och jag är inte riktigt normal, men... Och den har alltid varit min favorit, men jag använde den ganska mycket i sommar efter jag duschat och sådär. Ja. En ny produkt som jag typ tror jag glömde visa i min hall från semestern. Men i alla fall, den här ifrån Neutrogena Blackhead Eliminating Daily Scrub i alla fall. Min engelska är inte på topp, för nu är jag så jävla skoltrött så jag orkar inte efter 2 dagar, så jag är redan glad att det är fredag, men den här är en skrubb till ansiktet och den är bra. Borsten jag använt har varit min Tangle Teaser aka Fake från Glitter. Jag köpte den på Glitter och den är väldigt bra och skonsam för håret och sådär. Och jag använder den i sommar. Varför du kastar alla dina grejer? Jag inte vet. De här 2 naglacken, nej men det här är en olja ifrån Depend och det är en sån här myrrolja. Och jag har använt den i typ 2 år nu och mina naglar älskar den. What the fuck? Nej men det är direkt jag som älskar den, det är liksom mina naglar, för det är de som får den på sig. Så det är de som älskar den. Men den är väldigt bra i alla fall. Naglack är från L'Oréal Paris i den här lilla korallfärgen. Och det är i färger So Chic Pink. Jag skulle inte kunna säga att den är rosa, men den är fin i alla fall.
jag hade på naglarna nu. En Juicy, Viva La Juicy från Juicy Couture parfym. Och det är den parfymen jag använder liksom. All time favorite. Det är min sminkborttagning. Nu har jag inget smink, eller jag använder inte smink längre eftersom jag har ögonfransförlängning. Jag fick en fråga om det på en av mina senaste videos. Och ja, det har jag. Så jag fyller bara i ögonbrynen. Och det, alltså, det brukar jag inte tvätta bort heller. Så jag fyller bara i dem på morgonen. Så jag tar inte bort det, för liksom, det är inte direkt farligt att ögonbrynspänna. Men när jag tog bort mitt smink i somras så använde jag min från The Body Shop Vitamin I Cream Cleanser. Sen så har jag smörjt in mina händer och vårdat dem. Och det här är en hand- och nagelkräm. Och det är värsta romanen här. Och jag vet inte, det var min mamma som köpte den typ i Ullared, så tog jag den. Ah, det ramlade på min fot. Fy fan vad ont det gjorde. Sist men inte minst, min nagelfil ifrån The Pend. Och det är en sån här glasfil och den är jättebra, och när naglarna typ är lite skeva så kan man bara använda den, och det funkar väldigt bra. Det var helt enkelt denna videon, och i början så var det så här filmer från semestern som jag tänkte lägga in i min semesterhall, men det glömde jag. Men jag har i alla fall varit, jag kan prata lite om min sommar här nu, för ni har ju börjat skolan och sånt här, så det kan ju passa sig. Jag var först då i Stocken, Stockens camping, och det ligger på Orust. Och det var den här solingången som var så jävla fin i början. Skryt lite mer i spel. Och sen var jag då i Stockholm och strängde och sånt där. Så där filmade jag ju lite och sådär. Men ni får ha det superbra. Så hörs vi och syns. Puss, hej motherfuckers. Nej, så där får man inte säga. Hej då.